Hoppas vi kan höra fåglarna. Och självklart så startar de ju den här fantastiskt vackra galaxen här nere. Eller om det är flera, jag vet inte. Jag har alltid tyckt att björkar påminner om zebror. Roligt. Härligt med lite grönska. Det är fortfarande lite grått ute. Men snart så kommer det bli lite mer färg ute i naturen. Men vi har ju våra färgglada höns, blommehöns, skånska blommehöns. De är väldigt vackra, fina. Mycket fina granar och tallar. Och det finns en hel del en också. Inte just precis här, men här har vi det här lilla stenbrottet. Ett litet ministenbrott. Här finns det alltid vatten. Det är nästan jämnt vatten. Förutom när det är extremt torka på sommaren. När det är väldigt varma sommardagar. Då kan det torka upp. Men annars finns det alltid vatten här. Det finns säkert på fler ställen. Djuren vet. De bor. Ute i naturen. I skogen. De har nog bättre koll än mig. Lite fåglar har man i alla fall. Okej. Det får bli lite mer fågelkonsert senare. Ha det bra. Kram, kram. Hejdå.